Regeringen vill öka uthyrningen både i befintliga bostäder och vid nyproduktion. Några av förslagen är att se över bostadsbidraget för unga inneboende och att införa skattefri uthyrning i tio år vid byggande av uthyrningsdel. Om man investerar och bygger om att då är det rimligt att ha ett särskilt stöd under en tioårsperiod för att kunna finansiera den här investeringen. Och det är väl ett intressant bidrag som vi behöver titta på. Ytterligare uthyrning av privatbostäder är inte hela lösningen på bostadskrisen enligt bostadsminister Peter Eriksson, men ett bra komplement. Det viktigaste är naturligtvis att vi bygger fler bostäder och det gör vi ju nu i stor utsträckning. Men det behöver kompletteras också med att vi använder det befintliga beståndet mer effektivt därför att vi vet att många här i Sverige faktiskt har gott om utrymme och skulle kunna tänka sig att hyra ut om bara förutsättningarna är de rätta.